anhänger och försöker hänga sig kvar. Och så sneglar han på den här andra människan som har allt. Det är den du håller i en sak. Men det är inte snett så. En vägg här. Så du måste vara rak. Alltså, ja. Det här är liksom skivan. Där är skivan. Ja, och sen har du där. Fortsätter du med skivan. Titta på Anna-Lena som är där. Ja, det är... Det här var jättebra. Det var stabilt helt plötsligt. Kom och titta bakom kameran här. Ja, det är Charles. Kattmat. Nu känns det jättebra. Lite loser känner jag mig som. Ja, fin skjorta men taskig hållning. Jag använder den alltså, för vägen är här. Så klättrar han upp för den vägen med kroppen mot den. Det är precis vad klättrar mot en bergsvägla. Ja, det sitter såna här. Precis. Och så där ska vara som en pigg nästan som man står på. Mer vriden så. Det måste vara ganska mycket vriden där. In mot... Och så öppna handen mot den där glasvägen. Det ska man nog ha, ja, va? Ja, vi kör! Dra in knät lite. Tänk om man vill hålla på istället! Man släpper den här skiten! Vad ska vi ha där? Vända sig. Vägra köpa.